Hej allesammans, jag brukar försöka tänka att när jag pratar hudvård på den här kanalen så brukar jag inte ha någon smink på mig. Men nu blev jag så himla nöjd med sminket när jag spelade in för en stund sen. Och jag ska bort sen, så jag pallade inte att ta bort det. Idag ska vi göra en till av de här fem snabba. Och även den här gången så handlar det om hudvård. Och det är helt enkelt för att de har jag svårast att hitta en plats för på min kanal. Och någonting som ni ständigt frågar mig är: vilka är mina bästa ansiktsmasker? Så idag så kommer mina fem bästa ansiktsmasker. Och för er som inte vet det så är jag torr kombinerad till normal, kan man väl säga. Jag är har varit väldigt torr, jag har eksem, jag har lite problem med akne runt munnen för att hormonakne liksom. Och så, men mina största problem är att jag är lite känslig och jag är torr. Jag har en ganska bra, ganska invecklad hudvårdsrutin. Och jag tycker verkligen att jag har fått i ordning på min hud väldigt, väldigt mycket. Och någonting som hjälper mig väldigt mycket till det är mina ansiktsmasker. Så, jag har tre kategorier på ansiktsmasker kan man väl säga, typ, eller kanske fyra, beroende på hur man ser det, och fem favoriter. De här favoriterna ändras ju givetvis lite över tid, ibland så köper jag ingen ny utav mina favoriter, men det här är fem stycken som jag har hemma. Flera utav de här har varit långtidskärlekar och någon är lite nyare. Men jag tycker att vi hoppar in, och en sak som är så relevant för mig som är torr är en skrubbmask. Det här är Cup of Coffee från Lush. Det här är en mask som ser ut så här. Den här är väldigt ny, jag köpte den när jag var i Stockholm nyligen, jag bara väntade några gånger än så länge. Det är kaffe, det är massa härliga oljor, det är socker, agavesirap tror jag är själva det här kladdiga eller vad man säger. Ja precis, agavesirap, kaffe. Alltså det här är magi. Ta på den på ansiktet, låt den sitta allt från 10 minuter till 3 timmar beroende på hur mycket jag pallar har den på mig. Sedan så tar jag lite vatten på händerna, skrubbar, alltså försiktigt, jag har en känsla ut typ, jag kan inte skrubba hur mycket som helst. Skrubba försiktigt så att då börjar den liksom typ lösas upp sig, den luddrar inte, men det, man ser lite, den ger nästan lite löddrig effekt liksom. Och så, och sen så tar jag med vatten lite på händerna bara, tjur. Och sen i slutet så sköljer jag bara av det sista. Min hud är alltid baby smooth utan att vara irriterad. Jag känner mig inte heller torr eller stram eller irriterad. Det finns ingenting i den här som brukar irritera mina eksem. Jag skrubbar aldrig på mina eksem. Jag har inte den som får eksem runt munnen, runt näsan, på ögonlocken. Och jag skrubbar ändå inte på munnen, försöker undvika om jag har runt näsan och aldrig på ögonen i alla fall, för att det är så känslig hy liksom. Och det här är the best scrub of the best. Och när jag har en sån här, jag har inte sån här hela tiden för att Lush är färsk maskar liksom. Alltså de håller, masker, de håller inte hur länge som helst. Så jag brukar köpa en, använder den ganska mycket, sen väntar kanske ett litet tag och så vidare och så vidare. Och den här är då som sagt den gjordas, den här som jag har då tillverkades den, ja du, 20 november 2018 och går ut den 20 mars. Så att jag har ju typ nu då ungefär en månad på mig, lite mer än en månad innan den är dålig, men den blir oftast inte dålig på den tiden. Det jag kan säga i alla fall är att det är en av mina absoluta favoritmasker och det här är den bästa skrubben i alla kategorier som jag vill. Ibland tar jag också bara lite och lägger på de ställena, till exempel ibland kan jag vara lite så här och då brukar jag lägga det här för att få bort den döda huden innan jag gör en återfuktande mask. Jag lägger den inte alltid över ansiktet, även om jag absolut tycker om att ha den så. Det är min absoluta favorit skrubbande mask. Sen har jag också en annan mask i lite så här samma kategori typ, eller vad man ska säga. Det här är en rengörande mask. Det här är The Body Shop's Chinese Ginseng och Rice Clarifying Polishing Mask. Och den här har jag inte, alltså jag har inte testat det här super länge, ungefär ett halvår kanske. Innan dess brukade jag alltid rengöra med charcoalen ifrån Body Shop, men alltså min hud är för känslig för till exempel charcoal, alltså vad heter den, Himalayan charcoal ifrån Body Shop. Min favorit rengörande då är alltså Chinese Ginseng och Rice. Det är, för det första luktar den så himla gott, den är vit, den har väldigt mycket rengörande, den drar ut alltså smutsigheter ur min hy. Den är fenomenal på alla sätt och vis. Jag använder sällan den här över hela ansiktet för att jag är oftast inte skiter typ på kinderna. Och jag
använder den inte för ofta. Eftersom jag har en känslig hudtyp så vill jag inte irritera den i onödan. Men ofta lägger jag den då ändå runt här liksom, där jag är som smutsig. Och ofta mellan mina bryn har jag en tendens att bli lite smutsig i huden. Och det här är verkligen min favorit. Det är som sagt, den är snäll men ändå djuprengörande liksom. I really like this. Och den har också lite så här exfolierande properties när man väl tar bort den liksom. För den är lite crispy liksom, så. Amazing. Sedan går vi till min favoritkategori och det är ju återfuktande masker. Det här är ingen hemlighet att det här är min all time. Det här är min slut för att jag har tyvärr ingen ny just nu. Det här är Origins Drink Up Intensive Overnight Mask. Jag använder overnight masks, alltså återfuktande masker, varje kväll istället för nattkräm. Ett ganska tjockt lager ibland, ibland bara lite grann om jag vill att det ska sjunka in. Blablabla, det beror lite på. Det här är min absoluta favorit, jag har gått igenom flera såna här. Om ni tittar på mina årskämtis så vet ni att det gick åt flera såna här förra året. Tycker om dem jättemycket. Den luktar också supergott. Den är inte speciellt dyr. Origins finns på alla Kicks, jag tror också på alla Olens. Kanske till och med på Sephora också. Finns i alla fall överallt, gillar Origins supermycket. En del säger att de har blivit känsliga av den här över tid. Det har inte jag blivit, jag har använt den här nu i ursäkta mig, i kanske 2 år. Och jag är, alltså min känsliga hud älskar den här. Den är så bra återfuktande, it's the best. Och jag kan inte säga något annat än att jag tycker att alla människor oavsett hudtyp borde ha en återfuktande mask i sin kollektion. Och det här är min absoluta favorit. Men en favorit som jag har använt nu då och använt till varför jag inte har köpt en ny Origins än. Och Origins har för övrigt ändrat förpackning nu och de har minskat förpackningen lite och dragit ner priset lite. Så om ni undrar, den heter i alla fall fortfarande Drink Up Intensive. Det här är i alla fall den som är ersatt den nu, eller den som jag använder mest nu. Jag använder några andra också, jag går, använder inte alltid samma, men det här är min nuvarande favorit och det är det här. Det här är Beauty Pacific Instant Hydrating Mask Fuktmaske, står det på den. Och det här är, har jag köpt ifrån Skin City, finns säkert på andra ställen. Det enda som jag inte gillar med den här är lukten. Den luktar så jävla illa. Allt annat gillar jag med den här, super super bra grej. Kommer absolut alltid att köpa hem igen. Precis som Originsen liksom, de kommer liksom aldrig ersätta varandra. Jag älskar båda equally. Återfuktar jättebra. Vad jag kan se med min lilla hjärna så har den bara fina ingredienser, ingenting som täpper till mig eller någonting annat. Jag gillar den här jättemycket och jag har ändå använt ganska mycket nu. Jag har använt den här ganska många veckor för det är ett tag sedan Origins tog slut. Ni kommer få se den där i min empty som ni inte redan har gjort. Det har ni nog redan gjort, men jag älskar i alla fall den här från Beauty Pacific och rekommenderar den jättemycket om man vill ha en bra härlig fuktmask som tyvärr inte luktar jättegott men gör under för din hy. Sen då, den känsliga delen utav mig. Den här masken använder jag framförallt efter att jag har använt någon typ av C-vitamin eller mycket syror eller någonting som den här Body Shop masken då som kan irritera mig lite. Och det är Acacia Skincare Recovery Mask. Och det här är en ganska ny favorit åt mig. Jag är lite chockad över hur fort jag har börjat gilla den här. Men det är alltså, jag fick den här i början av januari och jag har redan använt typ halva. Det här är alltså en lugnande mask som ökar hudens spänst och lyster och ger en klarare hudton. Men den är jättehärligt återfuktande, jag gillar förpackningen. Den luktar väl kanske inte heller jättebra. Den har en lite rolig färg så här. Den är lite, ser lite bajsbrun ut. Men den är helt fantastisk och den är väldigt, väldigt lugnande på min hud. Ibland är jag bara så här, gud, min hud är jätteröd och blossig och vi har varit ute mycket. Eller inne mycket. Alltså jag kanske har hållit på med den mycket. Jag har hållit på med smink som den inte riktigt tyckte om. Eller vad som helst så kan jag bli ganska irriterad och väldigt rödflammig. Ni vet eftersom jag har mina rodnader som är väldigt tydliga. Och då älskar jag den här. Jag, den här lugnar på ett sätt tycker jag som de återfuktande maskerna inte gör. Den är inte riktigt lika återfuktande som en återfuktande mask, men den är återfuktande. Så den här lägger jag till i min rutin istället för nattmaskerna då, de återfuktande. När jag känner att min hud är lite mer busig. Eller jag är såhär, nu vet jag att jag ska sminka mig 3 gånger idag för att jag har något live maraton eller typ sådär, jag måste spela in som en tok för att jag jobbar mycket. Då kan jag behöva en sån här säng emellan liksom, så att jag sminkar mig 2 gånger, sminkar av mig 2 gånger, lägger den här några timmar och sen sminkar mig en gång till. Det är inte ovanligt att det händer ibland och då är den här superbra för det. Och som sagt, behöver man någonting som lugnar så är den bäst. De här 5 maskerna gör olika saker då, förutom Origins och Beauty Pacific som jag använder på samma sätt. Och jag älskar alla equally, jag skulle inte kunna ersätta någon. Min absoluta favorit är Lush, alltså jag skulle inte kunna klara mig utan den här.
och jag älskar dessa masker. Så jag tycker verkligen att om ni är torr, känslig eller bara liksom behöver den här typen av produkter, köp dem. Jag har länkat alla här nere, de flesta är reklamlänkar. Ni får jättegärna använda dem om ni vill stötta mig och kanalen. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går, och sen önskar jag er en jättebra dag, och så syns vi igen i min nästa video. Bye!